Ta-da! Vad gör vi? Vad gör vi, Jesper? Vi surplar nyponsoppa. En liter nyponsoppa. Kolla vad söt han är. Vi är snart slut. Nyponsoppa. Ser fett gott ut, eller? Direkt ur kastrullen alltså. Va? Direkt ur kastrullen. Jag orkar inte hälla upp. Jag måste diska. Sugrör också. Nej, jag ska. Det där var hemskt. Det var... Kolla, jag köpte en drake för 10 kronor. Ja, du köpte väldigt mycket för 10 kronor. Den är fett cool. Jag ska upp och... Där, vänta. Aj. Där borta sen. Man ser den där borta någonstans. Nå. Säg då, Vinke, hej då. Hej då. Thank you.